Hej och välkomna till denna tutorial från KUKA Nordic. Nu ska vi ta en titt på idrifttagningsläget som finns i våra styrsystem. Det här kan vara användbart till felavgränsning i periferiutrustning, men också användbart till idrifttagningsarbeten när vi inte ännu har installerat saker som till exempel grindar eller nödstopp. Häng med! För att aktivera idrifttagningsläget så behöver vi först vara inloggade som experter, och det gör vi på inloggningshanteraren. Vi väljer expert, password KUKA. Ser att vi har loggats in från operatör till expert. Idrifttagningsläget hittar vi under huvudmenyn, idrifttagning, under menyn service, och här ser vi då idrifttagningsläge. I detta fall så kan vi inte välja idrifttagningsläget eftersom att roboten har uppkoppling mot en PLC och vi kör ProfiSafe. Så vi måste först koppla bort roboten från Profinet-bussen för att få tillgång till idrifttagningsläget, och det gör jag nu. Nätverkskabeln mellan PLC och robot är nu urkopplad, och vi ser då att vi får tillgång till idrifttagningsläge. När vi aktiverar idrifttagningsläget så ser vi att en varning om att idrifttagningsläget är aktivt och att nödstopp verkar endast lokalt. Alltså, om jag slår nödstoppet här på smartpadden så kommer det inte att påverka resten av cellen. Vi ser också en indikation här uppe om att vi befinner oss i idrifttagningsläget i driftläge T1. Orange Intelligenz.